man har filmkvarn här. Ja, just det. Vad smart. Ska jag skrämma den lite? Nej. Då flyger den iväg. Ja, men då kan ni ju ta ett kort när den flyger. Då har ni vingarna utfällda. Ja, den kommer snart här. Tycker du att du behöver ha plikt? Varför att jag tar på fortsätt? Nu kommer igen. Vad tror du han tycker om dig? Ja. Det vill jag inte veta. Ja. Spännande film. Jag har redan att det kommer göra det. Insekterna på filmen, de är inte de minsta rädda att få. Men. Men här, ta kort nu då! Ja, men det är ju väldigt. Men sätt det på mig då. Ja, han väljer väl mig förstås. Ja, men titta! Ja, nej! Nu var det inte snabba nog här. Hon då? Han är liksom lite röd svart.